Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar, det är dags för Bow att gå på äventyr igen och förra gången som vi var på äventyr så började vi prata med Pi om de här stenarna som Jasper har sett, de har liksom ramlat ner vid hans gård. Så vi ska fortsätta att prata med Pi och hon säger skuggsökare på min bakgård, det är pantoriska varelser förstår du Bow. De borde inte kunna finnas i vår värld som du kanske redan vet, har inte druiderna lärt dig någonting? Det måste finnas någon källa eller portal de tagit sig igenom. Om du kan hitta den så kanske jag kan komma på ett sätt att få stopp på dem. Vi kan inte låta portalen vara öppen, förstår du? Då kommer det bara komma fler och fler skuggsökare till Gyllenåsarnas dal. De fångar dig om de ser dig. Det kan du nog klara. Du förstår, skuggsökare ser väldigt dåligt. Om du bara gömmer dig bra så kommer de inte att ta dig. Okej, det här känns ju... Nu känns det ju säkert. Det finns törnebuskar där, såg du. Det låter utmärkt. Ställ dig i buskarna så ska du se att de inte kommer se dig. Åh. Okej, rid till porten och ta dig förbi skuggvarelserna innanför den. Göm dig i buskarna, låt skuggvarelserna passera och smit förbi dem. Hitta källan till varifrån de kommer. Okej. Men vågar Red gå med här? Eller är han för rädd för det? Pardon not intended. Om ni hör något i bakgrunden så är det antagligen min diskmaskin. Jag vet inte varför den så här låter jättehögt. Jag tror jag har ställt en bunke eller någonting lite dumt. Så att det liksom så här swooshar jättemycket vatten. Så att det är bara det som är i bakgrunden om ni hör något konstigt. Vågar du gå in här? Jag vågar inte följa med dig dit. Du måste fortsätta själv till fots. Okej. Men vi gör så här. Du får stå här hos Pi. Jag tror att det är säkert här. Alltså visst, hon har ju en historia av att ha förvandlat hästar och så. Men jag tror att det kommer gå bra. Vilket sjukt ljus det är här ändå. Alltså det är förmiddagen när jag spelar in den här videon. Så det är liksom inte... Det är inte natt för en gångs skull. Men okej. Okay. Var är den då? Där är den. Okej. Okay. Nej. Den är ju nära... Om vi står här och så får vi vänta på att den ska flytta på sig, antar jag. Okej, nu åker de bortåt. Alltså det är väldigt rosa här. Och blåsigt tydligen. Okej, men om vi springer hit. Ja, vi är gömda. Okej. Hur långt vågar jag gå? Det kändes som att jag blev uppslukad av den. Det var lite otäckt faktiskt. Jag vet inte varför, men just när det är sådana här grejer i Star Stable så tycker jag det är typ, alltså inte läskigt, men det känns så konstigt liksom att någonting skulle vara typ farligt, eller vad man ska säga, i just Star Stable, just eftersom det är Star Stable. Jag känner inte som jag spelar skräckspel. Okej. Nej, men den där är ju på väg hit. Hur långt tänker den gå? Nej. Du får inte ta mig. Jag är bara en oskyldig liten Bow. Och den vänder där, okej. Då springer vi. Ah! Bästa gömstället. Hopp! Höll på att springa ut ur gömstället. Oj då! Höll det på att bli lite extra spännande. Okej, nej men det här går bra. Vi är ju proffs på det här. Som vanligt så drar jag ner er i fördärvet också som att ni är delaktiga. Jag väntar på att den ska åka tillbaka hit. Eller jag borde kunna springa där, men jag... Nej, den går ganska nära kanten. Okej, nu vänder den. Vi springer så fort den... Var är vårt nästa jobb? Det borde ju vara typ där uppe då. Där. Varför har jag ingen musik? Jag har inte stängt av musiken. Alltså, jag har ju ljud av att det blåser. Det känns som att det borde vara så här mystisk musik här. Var är nästa skuggsökare, eller vad man ska kalla dem för då? Där. Eller där säger jag, men jag hittade ett gömställe, men... Men varför har jag ingen musik?
Jaha, är den på? Konstigt. Okej. Där är en. Vi ska inte springa rakt in här. Vi ska springa ditåt. Dit bort till den busken där. Okej. Vi är gömda. Du kan inte se mig. Alltså jag känner typ att den borde ju så här känna av att den har ju liksom inga ögon. Så. Och så springer vi till de här. Var är nästa då? Är det inga fler på vägen här nu? Där uppe är en. Men tar den sig neråt? Hallå? Skuggsökaren? Okej, den kommer ner. Så då antar jag att vi står här och väntar tills den har passerat. Och så springer vi jättefort upp för backen. Alltså det här hade ju varit min mardröm om det här hade varit på riktigt. Alltså dels för att det här hade varit ganska läskigt helt ärligt. Och för att under tiden jag skulle vänta här nu så skulle jag bli uttråkad. Och så skulle jag börja gå runt och göra saker. Och sen så hade jag väl blivit upptäckt bara för att jag var distraherad av något annat. Och sen så hade jag blivit... Jag tror att man blir tillbaka skickad till början om man blir tagen av skuggsökarna. Jag tänker inte försöka nu när jag har kommit så här långt. Men jag antar att det är det som händer. Okej, så. Och så upp för backen. Oj, här uppe är det väldigt, väldigt rosa. Ett fint ljus här ändå. Är det här vår första spricka? Okej. Skuggornas källa. Oh. Det ser ut som att det är något där rosa typ. Jag vet inte, jag tänker på så här badvatten. Alltså i ett badkar som man har haft i en... Vad heter det? En badbomb i... Okej, men vi tar den här genvägen, eller vad vi ska säga, tillbaka ner. För jag tror att vi ska prata med Pi nu när vi har tittat på sprickan. För vi kan inte göra något mer. Så att vi springer tillbaka. Jag minns att jag var här uppe och klättrade så mycket förr. Alltså, för många, många år sedan. Ja, inte när jag gjorde det här uppdraget kanske, men alltså annars. Det var så kul att klättra upp på kanten här och så kunde man se hela Pis hus och så här. Alltså, det var liksom inte... Det handlade egentligen inte om att försöka ta sig in i låsta områden, utan det var mer så här, ta sig upp på en höjd och se spelet från en annan synvinkel än vad man är van vid liksom. Okej, vi ska ner här utan att... Och hopp! Pop! Sådär. Jag hoppas du har varit snäll mot min häst nu, Pi, annars så får vi problem. Kommer bli arg. En glödande spricka i marken. Det måste vara därifrån de kommer. Vi måste stänga den på något sätt och få bort de här läskiga skuggvarelserna. Ja, och nu fick vi en klocka. Ja. Men vi går ner till Jasper. Och oj, nu blev det väldigt ljust. Och typ lite disigt. Vi går ner till Jasper för att jag har ju fortfarande uppdrag där nere med honom. För att vi höll ju på att fixa för att få en transport till Jasper. För det är kul. Nej, men varför är det där? Ja, det gick bra. Det är ganska skönt att ha en transport dit. Visst, nu har vi en transport till ridhuset, men ändå liksom en transport till Jesper kan ju vara trevligt. Jag undrar om vi kommer, alltså hur, i vilken ordning de prioriterar uppdrag, alltså eller uppdatering av uppdragen. För jag tänker det här stället, alltså det har absolut sin charm, det är jättemysigt, men alltså själva Gyllenåsarnas dal här har ju blivit uppdaterat 2 gånger, kan jag, vad jag kan minnas i alla fall. Alltså grafikmässigt med träden och så här. Men Jasper har ju inte fått en uppdatering. Och hans gård har ju inte heller fått en uppdatering. Alltså det här har absolut sin charm. Men nu är det så här gamla Star Stable nostalgi och sådär. Men jag funderar på om de ska uppdatera det här. För att det ska passa in mer i spelet. Som spelet ser ut nu. För det måste ju liksom utvecklas eller så. Annars hade det sett jättekonstigt ut till slut om vi hade fått nya hästar och så här, och sen så är NPC:erna fortfarande 10 år gamla. 12 år blir det väl i år. Helt sjukt att det går fort. Jasper ser precis likadan ut nu som när jag började spela 2011 liksom. Och honom har man ju ändå ett uppdrag med ganska eller väldigt, väldigt tidigt i storyn. Vi träffar ju honom tidigt när man börjar spela, när man ska springa med, ja men ni vet, breven från Catherine och sådär. Alltså med Justin, då ska man ju prata ganska mycket med Jesper. Men han är ju lite gullig. Så vi ska se vad han har att säga. Oj, okej.
Traktorkontroll tar vi och börjar med. Jesper säger, vilken strålande dag, Bo. Åh, du undrar om jag har fått igång traktorn så jag kan köra dig och din häst. Ja, det är det jag undrar. Jag har reparerat traktorn ganska duktigt, ska du veta. Den har ju också stått här och förfallit i 20 år, men den har gått omkring och surat i Moreland. Nåväl, ett par saker behöver åtgärdas för att få den att fungera. Jag behöver din hjälp med några saker. Något du skulle kunna hjälpa till med är diesel och en trafikförsäkring. Okej. Okay. Ja. Rid till rådsman med de här ansökningarna som jag redan fyllt i. Jag kunde ladda ner ansökan från internet och skriva ut det på min uråldriga skrivare som fortfarande fungerar. Har du förresten hört talas om internet, lilla vän? Det är bara en fluga. Det kommer aldrig slå igenom. Lita på mig. Satsa på pumpodling istället. Pumpor är och kommer alltid vara populärt. Rådsman kan säkert ge mig en temporär försäkring på stört. Så skynda dig iväg, Bo. Jag är inte riktigt säker på att det är så det fungerar med försäkringar, men okej. Ingen diesel, ingen transport. Inte nu, Red. Vi tar det strax. Tråkigt men sant. Utan diesel förblir traktorn ohjälpligt stillastående här bland pumporna. Kan du se om du kan köpa diesel av baronessan på vingården? Det kan vi lösa. Vi ska ta vårt ögonblick. Alltså, jag har sån hicka. Red tar en liten tupplur. Inte nu, Red. Vi har inte tid. Låt Red vila, gå som Red och ta en bild sovande på när du är så himla söta. Väck Red och sätt igång med det du ska göra. Ja, alltså det är faktiskt morgon nu. Du borde ha sovit hela natten, Red. Jag är ledsen, men jag måste väcka dig. Vad har Jasper mer för uppdragning om vi tar alla på en gång? Nu har det gått en dag. Hoppas vargen du gav godis till delade med sig till de andra vargarna, för då borde hela flocken vara mindre folkilsken nu. Kan du rida och kolla om de är lite snällare och inte jagar iväg dig när du kommer för nära? Berätta för mig sedan hur det gick. Okej. Okay. Har du sett? Det är ju alldeles förskräckligt. Vet du vad? Fågelskrämman. Den har tydligen... Vad sa tydligen? Fågelskrämman. Den har tydligen fått liv igen och gett sig av. Den är inte där den ska vara, där i Pumpalandet. Resenärer i trakten har sagt att de sett den sväva omkring och skrämma folk längs vägen här till Gyllenbladskogen. Från här till Gyllenbladskogen. Är du snäll och hämtar tillbaka den till mig och sätter den på plats i Pumpalandet igen? Ja, alltså vi kan göra det på en gång. Och jag måste erkänna en sak. Jag gjorde en så taskig grej på min kompis konto. Det här var så länge sedan. Alltså det måste ju ha varit typ 2013 eller någonting. Gård hade inte varit öppet superlänge. Mellan 2012 och 2013 någon gång. Och jag skulle hjälpa min kompis. Det var någonting som jag skulle hjälpa henne med. Att göra i spelet. Jag minns inte. Alltså det var något uppdrag eller så här. Och det var på den tiden. Då fanns den globala chatten. Den var liksom, den var faktiskt global. Du kunde skriva i den vart du än var i spelet liksom. Och då var det någon som frågade i chatten. Hur får man en enhörning? Kan man ha enhörningar i spelet? Och jag var inne på min kompis konto. Det här reflekterade jag liksom inte över riktigt. Att jag var inne på hennes konto och inte mitt faktiskt. Så det var inte så att jag försökte sätta dit henne. Och då skrev jag. Om du fångar fågelskrämman i Gyllenbladskogen. Så får man en enhörning. Och... det var, jag minns inte ens om det var någon som svarade på det här som jag skrev, utan jag fortsatte med mitt sen. Och sen gick det liksom, jag vet inte om det gick en dag eller två kanske så här, men sen så hör min kompis av sig till mig och bara, jag har fått så många arga brev, och jag bara, va? Och hon bara, ja, folk säger att jag har lurat dem av en enhörning. För att man kan ju inte fånga den här fågelskrämman om man inte har det uppdraget. Oj, vad han låter. Så det, jag har lite dåligt samvete över det. Samtidigt som det var lite kul. Nej, men alltså titta, han är ju söt. Okej. Oj. Ja, okej. Då tar vi tillbaka. Jag gillar att han förvandlas till resesize när vi plockar upp honom. Tackars kräks. Han vill bara vara på äventyr och vi bara, nej, du måste sitta i Pumpalandet. Så vi tar tillbaka honom hit till Pumpalandet. Och hopp. Sen ska vi titta på vargarna också, va? Innan vi rider upp till baronessan och till rådsman i Silverglidebyn. Sådär. Oj. Men nu, nej, den försvann. Okej.
Titta, du ser ledsen ut. Han bara, ja. Han ville bara vara på äventyr. Så där, nu är den på plats igen. Hoppas den håller sig på plats nu och inte skenar iväg igen. Det enda den behöver göra är ju att stå där och se otäck ut. Hur svårt kan det vara egentligen? Jag tycker inte att du är en supportive fågelskrämsägare, Jasper. Jag fick ett nytt uppdrag. Nej du, Bo. Det var ju självklart att den skulle bli så här förbaskade fågelskrämmeskrälle. Vad ska jag göra nu? Ska jag stå här och vakta mina pumpor själv från alla fula fåglar som vill äta sig tjocka och feta på dem? Min nya fågelskrämma var verkligen inte mycket att ha. Helt värdelös, precis som allt annat nu för tiden. Alltså Jasper, varför är du så arg? Snart är fåglarna tillbaka, glatt mumsandes på mina stackars pumpor igen. De där flygande kräken har ingen respekt för en gammal man. Det ska du veta, Bo. När jag var ung så visste fåglar hur man betedde sig. Det var bättre för. Nej, allt var bättre för. Allt! Se inte så glad ut, Bo. Du ska inte komma här och göra dig rolig över min olycka. Då ska du få se på andra bullar. Alltså Jasper, vad är det här för aggressionsproblem du har? Vill du prata om det? Vadå? Du vill bara hjälpa mig? Nåja, om du nu vill det så gärna rid till Pi och hälsa henne att jag vill beställa en fågelskrämma med henne. Och den ska vara en som rör sig och är lika läskig som de på fågelskrämsåsen. Men den får inte vara lika lat och opolitlig som den jag har. Min nya fågelskrämma måste veta hur man beter sig. Inga fler odrägliga typer på min gård. Sen måste du också säga till Pi att min fågelskrämma inte får ge sig på något annat än fåglar. Det är viktigt. Mina ben är inte vad de en gång var. Och jag vill inte behöva ränna runt här och bli jagad av något ondskefullt monster. Hälsa Pi det. Du vet ju var hon bor. Mitt i det där eländiga träsket här i närheten. Okej. Nu får du er iväg. Jag tyckte jag hörde något som kraxade. Schas! Okej, så det här kanske inte är krax ändå. Det här kanske bara är en vanlig fågelskrämma som råkar vara lite besatt. Nu är ju frågan då, ska vi gå till Pi som står där uppe eller har vi dubbla Pi? För det händer ju ibland att man har dubbla NPC liksom. Om man håller på med ett uppdrag där en NPC har flyttat sig till ett ställe. Men jag antar att nej, den är där uppe, det gröna uppdraget. Annars hade vi bara haft klockan där. Så vi går till henne och pratar med henne om fågelskrämmor. Jag tycker gott att Jasper kan vara där och skösa runt fåglar själv. Alltså det är bra att röra på sig. Jag tror inte det är bra att bara stå där utanför huset och muttra och vanka omkring. Jag tycker att det kan vara bra för hans sinne också. Och faktiskt ha något att göra och inte bara stå där och vara sur. Hej Pia, jag är här igen. Hej Bo, vad trevligt att få besök. Det är sannoliken inte ofta. Vi syntes nyss, jag vet inte hur det är med minnet här. Vi syntes, va? Så säger vi såg, säger man. Ja, så Jasper vill ha en fågelskrämma. En likadan som de som svävar omkring borta på fågelskrämsåsen. Det var ju jag som förtrollade vanliga fågelskrämmor till de flygande farliga monsterna på fågelskrämsåsen. Det kanske du minns. Så det borde ju inte vara några problem. Men tyvärr finns det ett problem alltså. Som du kanske minns så var jag inte den godhjärtade skönheten du ser framför dig när jag förtrollade dem. Jag var ganska ondsint och elak. Och grön. Då hade jag inga betänkligheter kring vilka hemska trollformer och besvärjelser jag använde. Men numera så är all min magi både ekologisk och etisk försvarbar. Jag har faktiskt funderat på att försöka få min nya sorts häxkonst, vegansk häxkonst som jag kallar den, ISO-certifierad. Då förstår du va? Jag har alltså slutat trolla med grodögon, fladdermusvingar och ädelben. Numera använder jag bara ingredienser från växtriket. Det fungerar lika bra som förr, men alla mina gamla trollformer är tyvärr obrukbara. Jag måste hitta på nya varianter så fort jag vill trolla det allra minsta. Det här ska nog gå, men jag behöver tänka. Skulle du kunna hämta en kopp ekologisk träskte till mig? Det får alltid fart på hjärncellerna. Hela grytan där borta är full. Ta en kopp och fyll på den. Okej. Nej, nu måste vi springa till träsket för att hämta hennes kopp bara för att ta här uppdrag. Ja, okej. Ja, då springer vi väl till träsket. Vi ska ändå gå och prata med vargarna, har jag för mig. Eller om de jagar mig igen, som de alltid gör. De ska alltid jaga mig. Var är ens vargarna? Hallå? Vargen? Där är en varg. Vad ska jag göra? Har jag fått något i väskan jag ska använda? Nej. Okej. Okay. Är ni glada nu? Okej, okay, den attackerade mig inte i alla fall. Jag ska gå och hämta en kopp te till Pi.
Och sen får vi rida tillbaka. Jag var så nöjd med att jag inte skulle behöva springa i träsket. Okej, men vi klarar det här. Det kommer gå bra. Så, nu ser vi något också. Ja, nu har jag ju lite musik i alla fall. Det kanske jag hade innan också, men jag reagerade bara på att det var så tyst innan. Nu är det läskigt och spännande. Alltså, stackars den här hästen. Saga är fan med att den heter. Hon bara står här. Dumpad. Oho. Nu höll jag på att rida ut för kanten. Hopp! Så, den här modellen på hästen ändå. Okej, okay, vi ska använda tekoppen. Så, okej. Okay. Ska vi vara lata och slänga oss i vattnet? Vi gör det. Plums! Det är väldigt mycket fågelkvitter här i träsket. Nu ska vi inte gå åt fel håll. Sådär. Se om vi kan få en fågelskrämma nu då. Om det blir krax. Jag hade för mig att man bara hämtar den. Jag minns faktiskt inte riktigt det här. När man ska prata med Pi om fågelskrämmande grejer. Utan jag minns bara det där att vi gick hem. Oj, det är en glidvarg här. Okej, de ylade men de hoppar inte på mig. Jag kanske var för långt ifrån. Jag hoppas att de är mina kompisar nu. Att de slutar jaga mig hela tiden. Nej, där går man inte upp. Det går man här borta. Så, det var en jobbig backa att springa för. Sådär. Ah, träskte. Mm. Nu känner jag hur bitarna börjar falla på plats. Det första vi behöver göra är att bygga själva fågelskrämman. När den är färdig så kan vi börja fundera på förtrollningen. Okej. Okay. Oj. Vi behöver en säck. Enkelt, säger du. Det blir nog inte så lätt som du tror, Bo. Jag kan ju inte tillverka fågelskrämman av vilken säck som helst, förstår du. Det måste ju vara en säck som är tillverkad under bra arbetsförhållanden och av ett certifierat material. Annars kan jag tyvärr inte använda den. Var ska du hitta en sån säck? Fråga Jasper. Han kanske vet. Okej. Okay. Vi behöver hö till fågelskrämman. Som tur är vet jag var du kan hitta precis det hö jag behöver. Karin vid Gyllenbladstallet använder enbart ekologiskt hö, garanterat biodynamiskt odlat. Om du frågar henne så kan du säkert få en höbal. Om hon inte ger dig något hö så hälsar att jag kommer förvandla henne till en mört. Vad är det för hot, Pia? Eller nej, det går ju inte för sig. Nej, precis. Förlåt, Bo. Ibland så gör sig min gamla personlighet påmind. Hälsa henne att jag skulle bli väldigt tacksam om hon gav mig en höbal. Glöm det där med mörtarna. Okej. Okay. För att tillverka en fågelskrämma behöver vi rep. Det är inget jag kan så mycket om, men fiskarna borta i väst... Fiskarna, ja, jag tänkte alltså fiskarna. Inte fiskarna som typ en fiskare, utan som, men fiskar som simmar. Jag tänkte, ska vi prata med dem? Men fiskarna borta vid Västkommens fiskeby borde ha koll på sånt. Om du inte kan hitta någon där, nej, se om du kan hitta någon där som kan hjälpa dig. Kom ihåg att det måste vara ekologiskt rep. Inga tillsatser eller andra skumma grejer. Okej. Nu hade det ju varit nice om vi hade haft den här transporten färdig, men så långt har vi inte kommit, så att vi får ju rida över halva Jorvik. Kan vi ta oss ner här? Nej, men det här var väl ett problem förra gången. Här var ju jag och var vild. När jag skulle... Okej, det gick bra. Vi pratar med Jasper först, för vi ska ändå härja runt typ överallt nu. Men jag tycker det är skönt att beta av många uppdrag på samma ställe eller så, istället för att härja runt så mycket. För då vet man liksom att då är det färdigt här sen. Vi tar varguppdraget först. Vad bra, då har vi lugnat ner vargarna. Vadå vi? Du gjorde ingenting. Du står och surade. Hoppas det håller i sig. En säck. Det är klart jag har en säck. En säck tillverkad under bra arbetsförhållanden och av certifierat material. Vad pratar du för dravel? Men Jesper, alltså nu... Det är nya tider nu. Okej? Okay?
Ja du, vad sa du nu igen? En säck tillverkad under bra arbetsförhållanden och av certifierat material. Varför skulle jag ha det? Du ger inte mina vanliga säckar, va? Det måste beställt vara någon sorts snobbig lyxsäck helt plötsligt. Vad är det för fel på en gammal hedlig säck gjord av linne som jag odlat själv? Jag har ju till och med fått någon sorts ful stämpel av rådet för att den är miljövänlig eller något sånt dravel. Sådana säckar duger tydligen inte för den där fisförnäma häxan. Vadå, det låter precis som en sån säck hon är ute efter. Jaha, varför sa du inte det på en gång? Va, jag har hundratals säckar där borta i ladan. Du kan ta en, men visa den för mig först. Jag tänker inte låta dig ta någon av mina bästa säckar bara för att den där häxan ska visa sig på styva linan. Säckarna ligger i någon av lårarna där. Använd den här kofoten för att kunna öppna dem. Vi har spikat igen låren ordentligt så ingen tjuvar ska kunna stjäla säckarna. Okej. Han är så dramatisk. Vi fick en kofot. Med en schysst kofot slår man världen med häpnad. Okej. Just det, varför får jag inte hoppa med näst? Så. Vi skulle ju fixa med trafikförsäkring och grejer. Men vi går in i Jaspers lada. Okej, nu bryter vi upp här. Sådär. Och kan fyllas med vad som helst. Okej. Vi pratar med Jasper först och sen åker vi runt och hämtar de andra upp. Det är ingen mening med att jag springer till Pi nu liksom. Jag har ju annat jag måste göra innan jag kan gå tillbaka till henne. Så du hittar en säck. Få se på den. Va? Ta säcken och försvinn. Jag orkar inte hålla på med såna här löjliga saker längre. Jag måste fokusera på mitt pumpafält. Annars kommer de här förbaskade fågelkräken passa på att glufsa i sig varenda pumpa jag har kvar. Vad står du här för? Ta med säcken till Pi. Okej, men vi gör så här. Jag ringer hem. Och sen så tar jag transporten till Silverglip. För att jag är lat. Jag orkar inte hålla på och springa. Det känns som att det är så jobbigt. Åh, en pant. Bara till oss. Sådär. Där, Silverglöden. Det var väl dit vi skulle till Rådsman, vad har jag för mig? Jag har så mycket uppdrag överallt. Jag tänker ju inte på att det här är liksom lite annat än på mitt mainkonto där jag liksom betar av uppdragen direkt. Och här, jag bara, åh, men vi ska ju hit vart. Men det är ju, alltså jag har ju uppdrag lite överallt faktiskt. Sådär. Åh, den här måste vi fortsätta med också. Men nu håller vi på med det här. Hej Bo, hur är det borta i Gyllenåsarnas dal? Där ser man. Självklart kan jag omedelbart utfärda en trafikförsäkring åt gubben Jasper. Så han är nöjd med sina pumpor och inte det minsta bitter. Så han är nöjd med sina pumpor och inte det... Det måste ju vara meningen att det ska stå minsta bitter. Det var skönt att höra. Varsågod, här är trafikförsäkringshandlingarna för Jaspers traktor så att han kan använda den i trafiken igen. Okej. Och sen så skulle vi ju till... Nu ska vi se... Oj, vad mycket vi har igång samtidigt. Vi ska till Karin också. Och sen så ska vi till baronessan. Nej, men vi tar transporten lite också. Det kändes som att det var typ lika långt att springa till transporten som att rida dit. Inte riktigt, det skiljer lite. Men det här är liksom en principsak, okej? Orkar inte hålla på att springa, det tar sån tid. Så vi åker transport istället. Det tar ju lite kortare tid kanske i alla fall. Var är baronessan där? Just det, jag har inte gjort klart med trädgården och allt än. Det ser så naket och kalt ut där. Goddag Bo. Så härligt att se dig igen min vän. Aha, gnällgubben Jasper vill köpa diesel av mig. Ja. Du säger att Jasper inte är grinig längre. Vet inte hur länge det håller i sig. Han har bitterheten i blodet, den gamla surpuppan. Hur som helst är ju den gamla mannen faktiskt morfar till mitt barnbarn Justin. Och kan jag hjälpa dig genom att hjälpa Jasper så ska du få all diesel du vill ha gratis. Det är det minsta jag kan göra för dig. Prata med Karin vid stallet så ska han se till att du får diesel.
Yes. Hej Karin, jag är här för att hämta gratis diesel. Åhå, ge bort diesel gratis. Ja, ja, bara nästan bestämmer. Det är hon som betalar. Här, Bo, ta den här dunken och fyll på med diesel i tanken där borta. Sen är det bara att rida tillbaka till Jasper. Var är dunken? Den stod ju här innan. Här var dunken. På min tid. Men var är den nu då? Ah, den är här. Okej. Okay. Då behöver vi vår fina dunk. Alltså jag vill inte vara den som är den. Men den här dieseln lär ju inte räcka jättelänge. Men. Det får räcka så länge det räcker. Då åker vi till Karin också. Nu är vi ändå ute och far. Vi ska till stället Gyllenbladet. Och sen tror jag att vi är färdiga. Då kan vi fortsätta med uppdragen på plats liksom. Istället för att härja runt överallt. Hej Karin, jag är här för att hota dig om att bli en mört. Nej just det skulle jag ju inte göra. Hallå? Nej, jag vill inte shoppa. Jag vill bara prata med Karin. Oj, oj, oj. Ja. Hej där, Bo. Vad kan jag göra för dig en vacker dag som denna? Du vill ha en höbal, säger du. Tja, det ska väl gå bra. Men då får du hjälpa mig med en grej först. Alldeles nyss kom en lastbil hit med veckans leverans av höbalar. Tyvärr så trillade flera Jag kan inte läsa. Tyvärr så trillade flera höbalar av lastbilsflaket när bilen åkte över bron till fiskebyn. JB, chauffören, sa att han var tvungen att väja för en gigantisk fiskmås som anföll bilen. Så eftersom JB var tvungen att ge sig av på direkten ligger höbalarna fortfarande kvar och flyter i vattnet vid bron. Om du plockar upp alla höbalarna som flyter i vattnet mellan den här ön och fiskebyn så kan du ta en av höbalarna till dig själv. Låter det bra? Toppen, skynda dig nu innan höbalarna flyter ut i havs. Alltså jag vet ju inte om jag var så sugen på att få en blöt höbal. Jag vill ju ha en torren. Men, vi får väl ta de här dyngsura balarna som har legat i vattnet. Vi tar den. Sjukt ändå att de bara ligger och guppar så här på vattenytan. Alltså en höbal är ju tung. De här är ju jättestora. De måste ju väga några hundra kilo i alla fall. Tänk hur stark Red är. Duktig häst. Bär allting i den här osynliga väskan vi alltid bär med oss. Sådär. Jag hade för mig att man ska leverera pumpor hit också. För sen står det ju pumpor runt omkring här. Det gör det ju inte nu. Alltså här på det här kontot. Och jag tänkte att vi kanske skulle byta höbalarna mot pumpor från... Jag vet inte. Det är väl antagligen senare. Sådär. Tack för hjälpen, Bo. Det var bra jobbat. Här är en höbal som är överenskommet. Vad ska du ha den till förresten? Du ska ge den till Pi, säger du. Är du säker på att det är en bra idé? Kan man verkligen lita på henne? Ja, ja, du känner henne bättre än mig. Ta med höbalen till Pi. Vi hörs. Okej. Nu. Jag tänkte säga, nu tar vi transporten tillbaka till Jasper. Det kan vi ju inte. Däremot så kan vi åka till ridhuset. Det här är en lektion i latin. Nej. Hur går det med alfabetet då? Det går ju inte jättebra. Oj. Vi får ta lite ögonblick alldeles strax. Nu är vi i transporten och härjar. På sistone har Red blivit svartsjuk när du hänger med andra hästar. Det finns kärlek så det räcker till alla tillbringar lite extra kvalitetstid med Red för att visa att du verkligen bryr dig. Vi tar den. Så. Men mot Jasper och Pi. Vi får gå till Pi först, tänker jag. Eller ska vi fixa med transporten först kanske, ifall det är så att vi behöver åka mer någon merstans. Vi tar transporten först. Sen fortsätter vi med skapandet av en vad heter det då? Fågelskrämma. Wow. Så, hej Jasper, jag är här igen. Och han bara, åh nej, inte du. Bra jobbat, Bo. Tack. Det var snällt av baronessan. Trevlig dam det där. Både stil och elegant. Undrar om jag skulle bjuda henne på te och pumpa på en dag. Nåväl, nu ska jag tanka traktorn. Åh, just det. Han har hittat bort nu. Han har ju tappat bort nyckeln.
Ett problem. Jag hittar inte nycklarna till traktorn. Jag måste ha lagt dem någonstans på gården. Kan du hjälpa mig att leta? Jag har markerat de platser jag inte letat på din minikarta. Under tiden letar jag på andra ställen. Kom tillbaka till mig sen. Oh, Jasper. Okej, men vi letar lite här. Nej, inte där. Vem ligger nycklar utomhus, Jasper? Det är ingen ordning på torpet här. Alltså. Jag såg att du hade slängt en pant här också, Jasper. Du ställde den där till senare, hoppas jag. Du ska lägga den i pantpåsen, eller vad man nu förvarar sin pant i. Och här sitter en liten pipifågel. Söt. Tycker nog inte Jasper, för att han är bara arg på dem. Men jag tycker de är gulliga. Men på riktigt, vem lägger nycklar utomhus? Hepp. Det var ju ett ställe till där vart som jag sprang förbi. Där borta var det. Så där. Nej, vi hittar ingen nyckel. Jag hoppas Jasper har hittat den nu under tiden då. Du hittar dem inte heller. Det var då förargligt det här, ska du veta. Låt mig tänka lite. Nej, jag fick en klocka. Ja, vi fortsätter med Pis uppdrag så länge. För att där... Jag vill ju bara göra klart våran fågelskrämma nu. Nu ska jag ta upp. Jag tycker det känns så naturligt att bara springa. Alltså så fort man ska till Pis så är det liksom träsket man tänker på. Eller jag gör i alla fall, i första hand. Bara mot träsket och sen bara, nej vänta, hon är inte där. Hon är här uppe och chillar. Och jobbigt att springa upp. Tur att de där stenarna inte är solida. Det hade gjort ont annars med den kraschen. Sådär. Du hittar den säkert. Är du säker på att den är tillverkad under bra arbetsförhållanden och av certifierat material? Jasper har själv tillverkat den och märkt. Och den är märkt med rådets miljösigill, säger du. Jaha, det är ju perfekt. Jag hoppas ju att du är nöjd. Du fick en hörbal av Karin, ser jag. Du nämnde väl inte att det där jag sa om att omvandla henne till en mört. Det gjorde inte det, säger du. Jaha, nu fick vi en klocka här också. Ja. Ja, hittar! Jag missade det helt. Nu. Dit tänker jag inte springa. Jag är på att missa hela uppdraget. Vad sur jag hade varit om jag hade loggat ut. Och sen upptäckt att jag hade missat det. Men jag insåg misstaget. Just det var ju det där med fiskarna och grejer. Sådär. Jag minns innan den att den svarten kom. Då var det antingen åka till stallet Silverkleit, va? Stallet Gyllenbladet eller till Jasper som gällde om man skulle åka någonstans i gård. Och inte här vid. Vem är det? Ja, det är det vi ska prata med. Okej. Åh nej, fiskeutrör. Hallå där, Bo. Rep vill du ha, säger du? Ja du, det ska vi väl kunna ordna. Har du letat som en galen säl, va? Du kom till rätt person när det gäller repa och ingen kan mer om rep än jag. Om du bara kan hjälpa mig med ett litet problem jag har så ska jag gladeligen ge dig vilket rep du vill. Vad jag behöver hjälp med? Jo, det har hänt en smärre katastrof här. Mitt bästa fiskedrag är borta. Utan det så får jag inget napp. Så du förstår hur viktigt det är. Vad som hände, så här var det. Jag stod här i hamnen och fiskade som vanligt. Då fick jag se en riktigt stor fisk slå där borta vid färjeläget. Tänk om det är terrorflundran, sa jag till mig själv. Jag blir helt till mig. Det är ju en bit dit, så jag tog i av bara 17 och kastade ut så långt jag bara kunde. Tyvärr så slant jag och släppte iväg linan för tidigt. Linan med draget på flög iväg. Jag försökte se vart det landade, men det var lönlöst. Det seglade iväg
genom molnen för att till sist dyka ner mot Fiskebyn fortare än en rabies smittad ål. Jag har letat överallt i hela Fiskebyn, mer fokuserad än en galen säl, men det har varit lönlöst, draget är spårlöst försvunnet. Det är nästan som att ha fått ben och börjat gå omkring, annars borde jag hittat det vid det här laget. Om du kan hitta mitt drag så får du hur mycket rep du vill. Kan du hjälpa mig, tror du? Härligt, dig kan man lita på. Bara. Kom tillbaka när du hittat fiskedraget. Okej. Ja, det är ju utmarkerat på kartan vad det är också. Så jag tror att vi springer dit och letar. Åh, oh, en pant. Så, vi genar över här. Ska vi prata med honom här kanske? Hallå? Hade du stulit det? Hamnarbetare? Inte ens att det är ett namn. Eller det kanske är hans namn. Han kanske heter hamnarbetare. Nej! Vi ska inte åka transport. Inte än. Kan jag bara få ett rep nu så jag kan fortsätta med min fågelskrämma? Jag håller ju faktiskt på med pyssel där borta. Du hittade underbart. Vad var det nu för rep du behövde? Du vill ha ett ekologiskt rep, är du säker? Nu har du ju chansen att få vilket rep du vill. Du vill inte ha ett oförstörbart rep av titan och silke eller ett ovärderligt prydnadsrep av guld och diamanter. Okej, jag ska inte tvinga dig. Om du nu bestämt vill ha ett ekologiskt rep så ska du få det. Nu ska vi se. Här har vi det, 10 meter rep tillverkat av närproducerad tång. Det håller inte för mycket och luktar ganska unket, men mer ekologiskt än så här blir det inte. Slita med hälsan, vi ses. Okej, jag känner att han kanske inte sålde in det så himla bra. Men strunt samma. Alltså, det känns som att det är så långt att springa emellan. Vi tar transporten till ridhuset. Det hade ju varit nice när vi hade haft en transport till Jasper. Men det får jag ju skylla mig själv för att jag inte har gjort klart de uppdragen tidigare. Jag har helt enkelt bara, jag vet inte, fokuserat på annat tror jag. Så nu får jag ju betala för det. Genom att inte ha transportet. Men den här är inte så långt bort ändå. Det är inte så långt att springa härifrån. Det känns bara som att just den här biten från Västkommens fiskeby till Jasper, det känns som att den är så oändligt lång och jag vet inte varför. Vi ska ju inte ens till Jasper, kommer på. Vi ska ju upp till Pi. Hon är kvar uppe i bergen och här igen. Jag är ändå lite glad över att hon står där nu och kommer att tänka på. Alltså att hon inte står inne i sitt träsk där hon brukar hänga. För jag tycker att det är jobbigt att springa på de där brädorna. Alltså jag får alltid så här, jag vet inte. Jag känner typ att jag måste hoppa i vattnet om jag är där. Men då tar det ju längre tid eftersom man blir utskickad ur träsket om man ramlar av från spångarna eller vad man ska kalla det. Så att nu, för min del är det ju bättre att de står där uppe även om det kanske är lite, alltså det är en bit att springa. Men. Då kanske vi får klart den idag ändå. För jag trodde att det var den vi fick en klocka ifrån. Men det måste ju ha varit det andra uppdraget som fortfarande var en klocka bara. Sådär. Du hittade ett rep, säger jag. Det luktar ju väldigt unket. Då måste det ju bara vara riktigt superekologiskt. Bra jobbat, Bo. Nej, men så fick jag en klocka ändå. Åh. Nu har vi ingen som är pågående, va? Nej. Inget pågående, då så... Oh, det är huvuduppdrag som vankas med Pi nästa gång. Så då, det kan ju vara lite spännande. Men, min hals. Så där hörni. Det känns väl ganska lagom att avsluta här. Så vi fortsätter med Pi och Jasper nästa gång. Så tack för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då!